Det gör så ont i mitt hjärta. Jag vill dö. Jag vill också dö. Men du vet ju inte hur det är att dö. Varför gjorde jag inte som hon? Åh, varför gjorde jag inte som hon? Men jag då? Varför gjorde jag inte som hon? Och varför gjorde jag inte som hon? Jag med, jag med! Varför gjorde jag inte som hon? Varför gjorde jag inte som hon? Döden, döden, döden. Döden, döden, döden. Döden, döden, döden.